fin, akta sig. För nu kommer jag ta henne. Ja, min sann. Vad leva? Ja, norpa såg och fem. Pirassinatte tackor. Det här säger inte ett ord om till någon. Är det förstått? Förstått och förstått. Inte ett ord till någon om att jag ska kidnappa Sagofen. Inte det minsta knyst. Nej, inte det minsta lilla kristall. Just det. Och ni får heller inte avslöja min snillrika plan. Slorungar, är det förstått? Ja. Är det förstått, sa jag? Ja. Bra. Nej, nu måste jag skynda mig iväg. Ingen tid att förlora. Den fåniga fin är säkert här i närheten. Ja, jag känner hur det doftar. Det luktar rosenknoppar. Bäh, vad äckligt. Nu går jag. Adjö. Hej då. Adjö, sa jag. Bra, duktiga kryp. Nu ska jag ta Sagofen. Hej då.